Nästa objekt till rakning i JavaScript blir datumobjektet. I JavaScript finns det jättemycket jättebra funktioner för att hantera just datum och tid. Allt det här löser sig genom att vi använder ett objekt som heter Date. Date-objektet har jättemånga inbyggda färdiga funktioner att kunna kommunicera med objektet. Vi kan på ett väldigt lätt sätt med Javascript ta reda på vad det är för månad nu och vad det är för veckodag och vi kan få dagen utskriven på olika sätt och så vidare och så vidare. Det som jag har gjort här i början är att jag har tagit och skrivit lite utav de funktionerna som finns att tillgå i Javascripts datumobjekt. Vi kan till exempel se att vi har funktioner som heter GetFullYear, GetMonth, GetDate, GetDay, getHours och så vidare. Alla de här funktionerna ligger då inbakade i objektet Date och är färdiga att använda när man så önskar. Vi har i Date-objektet precis som nästan alla objekt i JavaScript en funktion som heter toString. Det kan vara bra att komma ihåg att de flesta objekt, låt oss säga för exempelvis skull datumobjektet, datumobjektet, returnerar naturligtvis ett datum. Om vi vill ha det här datumet som om det vore en sträng istället så kan vi använda datumet.toString. .tostring. Det kommer att generera en textsträng utifrån det som du till att börja med använder dig av. Nästan alla objekt i JavaScript har den här tostring funktionen. Så nästan alla objekt har möjligheten att kunna konvertera sig själva till textsträngar. Det kan vara bra att veta för framtida bruk. Tänkte att vi skulle ta och titta lite praktiskt på hur vi kan ta och använda oss av datumfunktioner och en liten klocka som vi kan göra på vår sida också. Om vi börjar med datumfunktionen då så tar vi och skapar oss ett objekt som vi kallar för x och x är en new new date. Vi har nu skapat oss en instans av objektet Date som vi kallar för X. Så X får bli vårt datum. För att testa så kan vi då använda oss av inbyggda funktionaliteter. Vi kan till exempel sätta klockan på det här sättet. Vi kan till exempel säga att det är år 2100, första månaden och fjortonde dagen i det här. Efter det tar vi och skapar en ny instans av det här. Vi kallar den här nya för Today som då representerar dagens tid. Och sen så kan vi kolla då vilket av de här som till exempel kommer först om vi säger exempelvis om variabeln x, alltså den här variabeln till årtalet 2100 som vi satte, om det är större än Today så kan vi skriva ut att eh, idag är före 14 januari 2100. I annat fall så skriver vi ut att eh, det inte är det helt enkelt. Idag är efter 14 januari 2100. På det sättet så kan vi då fixa till oss en liten datumkontroll. Om vi tar och sparar och testar det där. Öppnar datumfilen. Så ser vi idag är det före 14 januari 2100. Om vi istället tar och spolar tillbaka det här till 1900, vad ska vi ta? 1982, 1983. 1983 sätter vi full year till nu och vi går till webbläsaren och tittar vad den säger. Och då säger den att idag är det efter den 14 januari. Oj, det blir lite tokigt med utskriften där men Idag är före och så kunde vi då ha skrivit vilken datum vi hade faktiskt egentligen. där. Nu var det ju 19, 1983 som vi hade här. Så vi tar väl och ändra det där lite hastigt och lustigt. Sparar och testar igen. Idag är det efter 14 januari 1983 och det visste redan jag. Tänkte vi skulle ta och göra ytterligare ett exempel. den för eh, Klocka för nu ska vi titta lite grann på klockans funktioner. Det jag vill göra nu är att jag vill skapa mig en liten div-yta och den här div-ytan ska innehålla en klocka. Klockan ska börja gå när sidan laddas. Det kan vi lösa genom att i body-taggen säga OnLoad är lika med och ge namnet på en viss javascript-funktion som ska köras. Om jag säger onload är lika med STARTTIME så kommer funktionen STARTTIME att köras igång så fort den här sidan laddas. Vi behöver en div-yta som ska lagra vår tid också. Vi kan väl kalla div-ytan för TEXT. Så där, vi har gjort oss en liten divyta som heter TXT och tanken är att när sidan laddas ska funktionen anropas för att sätta igång klockans snurrning. Så det vi behöver göra är en funktion som heter Start Time. Start Time funktionen ska då ta och skapa oss en en viss tid och sätta den här tiden i textrutan. Start time stavar vi med stort T. Javascript är case sensitive så start time med litet eller stort T är två väldigt olika saker. Vi gör en variabel vi kallar för Today som är en new Date, ett nytt objekt alltså och sen så skapar vi oss en variabel H som är today.gethours och Gethours är ju en av alla inbyggda fun funktioner som finns i Date-objektet. Vi kan ta reda på vilken minut det är med today.getminutes och Vi kan ta reda på vad det är, hur många sekunder klockan står på också genom att säga today.getseconds. Så Det vi har gjort är att skapat oss först en Today-variabel som berättar vad det är för datum just nu och sedan så plockar vi ut timmar, minuter och sekunder ur den här variabeln som vi har valt att kalla för Today. En liten detalj i sammanhanget som jag skulle vilja fixa till redan nu. Om klockan är 9 och 02 till exempel så kommer den att säga 92 istället. Den returnerar antalet minuter utan någon nolla framför så att säga. Så det jag skulle vilja ha är en liten fix på det där. Vi gör en liten funktion som löser det där. En funktion som kan heta fix Time. Och fix time ska få in en viss tid. Och det fix time ska göra är helt enkelt kolla om det är om tiden som den får in är så att säga mindre än 10. I sådana fall ska den lägga på en nolla före bara. Så vi säger om tid är mindre än 10. I sådana fall så lägger vi på en liten nolla före. Så vi lägger på en nolla och därefter tiden. Är ni med på det? Efter det är färdigt så vill vi helt enkelt returnera tiden vi har. Så om man skickar in 3 så kommer den här att returnera 0,3. tre. Sådär, vi är nästan färdiga. Dags att skriva ut. Vi börjar med att konvertera våra tider. Vi säger att vi vill fixa till minuterna och sekunderna så vi säger att m är lika med fix time m. Alltså minuterna som vi hade ger vi till fix time-funktionen som ser till att kontrollera om det behövs läggas till en nolla före eller icke. Och sen så tar vi och hittar våran div-tagg och skriver ut texten. Document.write använder vi alltid för att skriva ut men det vi ska göra nu är att fylla en div-ruta med information. Vi måste hitta den här div-rutan TXT. Man hittar en div-ruta till exempel med hjälp av get element by id. GetElementById är en funktion som vill få reda på en viss ID-tags, eller förlåt en viss div-tags ID. och Efter det är färdigt så har vi då hittat kopplingen mellan JavaScript och HTML och vi kan få tag i den där taggen. Enkelfnuttar väljer jag att ha där. Så. Alla DIV-taggar har en property som heter innerhtml och det är den vi vill använda oss av nu. För det vi ska sätta i den här taggen är antalet timmar. Timmar var ju lagrade i h-variabeln, get hours, ni kommer ihåg. Och därefter så vill vi spara in vad vi har för minuter. Sådär. Men vi vill göra det lite snyggare. Vi vill till exempel ha kolon mellan timmar och minuter. Så vi lägger in timmarna. Och efter timmarna så lägger vi på ett kolon. Och sen så får vi in minuterna. Lägger på ett kolon. Och därefter får vi in sekunderna. Så blir det lite snyggare utskrift av det där. Vi sparar filen, går till webbläsaren och testar vad som händer. Vi öppnar klockan och vi ser här uppe att tiden för tillfället skrivs ut 14.02.58. Om vi Reloadar sidan så ser vi att tiden tickar på i sakta mak. För att kolla vad klockan är behöver vi alltså bara här och sitta och trycka på Reload-knappen på sidan hela tiden. Jag känner att det går att komma runt det där problemet. Det jag vill göra är att automatiskt anropa den här funktionen med jämna tidsintervall. Så det vi gör är att säga att vi, vi använder oss av en funktion som heter setTimeout. Set timeout funktionen kommer att anropa en viss funktion med en viss tids mellanrum. Det jag vill göra är att anropa starttime funktionen och det vill jag göra efter 500 millisekunder. Så två gånger i sekunden kommer den här funktionen att anropa sig själv och tiden på webbläsaren att uppdateras. Vi reloadar och testar. Vi ser nu att klockan tickar på så fint där uppe i hörnet och anledningen till att den gör det är att var 500 millisekund eller varannan... Eller förlåt, två gånger i sekunden blir det. Två gånger i sekunden ser den här funktionen till att anropa sig själv på det sättet som gör att den här div som vi har skapat oss automatiskt uppdateras. Om vi vill kan vi naturligtvis lägga på lite stiltaggar och så vidare för att få den här utskriften att bli grafiskt mer tilltalande. Men det var inte riktigt det jag hade tänkt att vi skulle gå igenom idag. Så det vi har kikat på nu är alltså hur vi kan skapa nya datumobjekt och hur vi kan hantera timmar, minuter och sekunder och så vidare efter det där är klart och färdigt. Vi ja, har dessutom sett hur vi kan anropa en funktion med jämna tidsintervall. Och kanske inte minst har vi tittat på getelementbyid by ID-funktionen som ger oss möjligheten att kunna eh, hitta en DIV-tagg någonstans i HTML-koden.